Mina damer och herrar, på ett flott kryssningsfartyg ute på Indiska Oceanen bodde en liten tjej i mycket lyxig hytt tillsammans med sin mamma. Tjena, tjena! Vi har den bästa hytten för att vi bor till vardags på Mellanhed. Och i andra änden av båten, allra längst bort, där i en liten skruttig och högst fattig hytt bodde det en gammal brunbränd läderartad kärring. Hallå där, unge man, nu ses vi igen, ja, det var roligt. Har du haft solskyddsfaktor på dig? Nej, akta dig, alltså det blev som jag. Ja, den här gamla tanten, hon var mycket väderpinad och har levt ett helt liv på ett fartyg. Så hennes hud, det var i stort behov av extra starkt solskyddsfaktor, till exempel zinkpasta. Så röda baddräkten, hon hette röda baddräkten för hon fått en röd baddräkt av sin mormor. Hon hade fått i uppdrag av sin mamma att gå till mormor med zinkpasta. Hallå, ut och sen. Det fanns många, många gäster på det här fartyget. De var inte på något sätt ensamma. Jo, röda baddräkten hade fått i uppdrag av sin mamma att gå bort till mormor med zinkpasta så kunde smörja ut den så hon kunde vara säker i solen. Så röda baddräkten tog på sig sin röda baddräkt, tog zinkpastan och gjorde sig redo för att skutta över däck. Halvvägs över båten, som från en av de mycket eleganta solstolarna reste sig. En äventyrsförfattarina fullt med anteckningsböcker och en gåspenna i handen. Och när äventyrsförfattarinan mötte den lilla röda baddräkten så sa hon: ursäkta, vart är du på väg? Med den där zinkpastan. Jo, jag ska gå till min mormor där borta i sin skuttehytt för hon så dålig hy. Jo. Så författarinnan, vet du vad mormorna gillar? De gillar glass! Och så pekar hon mot all inclusive-kiosken. Varför det här röda baddräkten tänkte jag, mormor älskar glass! Så gick dit och började botanisera. Och när det spelade så letade bland alla glassarna så sjöng hon på en sång om jordgubbsströssel. Kvinnan steg in och mormor sa det, men hallå, är inte du som är hans baddräkten? Då tog författarkvinnan upp en tändsticksask, knipplade alla sina anteckningspapper och förberedde på honom och sa: ont ska bli ont fördrivas, om du kliver in här i elden kommer din lärmatade hy att för alltid försvinna. Det är lite grann som ett ormserum, så mormor klev oanades in i pappershögen. Författarkvinnan lyfte den tändstickan. Och elden spred sig längs mormor mot au! Det bränner så! Ja, det var skönt alldeles strax, sa författarkvinnan. Au! Aj! Och mormor brann! Föll ner i en hög och kvävde elden i samma ögonblick. Hörde författarkvinnan slå och trippade steg om däck och förstod att det är dags. Så författarkvinnan gömde sig. Och den röda baddräkten kom med jordgubbsglass och zinkpasta trippandes över solen. Det luktade bränt, hon klev in och såg mormor ligga där i en hög
alldeles brunbränd. Då kräv för fattar kvinnan fram igen. Höjde sin testis här och sköt iväg en fjärdiga. Rakt in i tugen med tuben med sinkpasta. Och sinkpastan fattar igen. Han tog redigt bolognesebaljan under armen och gick bort mot rökdoften, slet upp den molnfyllda, den rökfyllda hytten. Redigt till hans slev med bolognes och slängning. Flutt och flask! Och bolognesen la sig som ett skumsläckningspulver över elden och författar kvinnan. Trädde fram och sa: Angemi! Innan hon hann säga någonting så slängde kocken ytterligare en slev på den här. På den här som for genom luften. Mot styrbord och barbord och allting. Ramlade ut över relingen. Och fem i havet och guppade iväg på vågorna. Och just som hon skulle försvinna horisonten så kunde man se hur hon sjökos gigantiska gap bröt vattenytan. Puffa! Och slök författarkvinnan. Och drog ner henne i djupet. Så att hon för evigt fick vila med havstulipaner och sjökor. Började valnätten och mormor smorde in varandra med sinkpasta och gick sen ut på däck och spelade tennis med en gästande Rafael Nadal! Och så lever hon lyckliga i alla sina dagar. Snipsapp nu, du var er saga slut! Om ni vill återuppleva er berättelse så kommer den inom ett par dagar att finnas tillgänglig på berätteribolaget.se tillsammans med alla berättelser vi någonsin har gjort. Tack så mycket för att ni kom. Här har vi Kristiansson!